Shit! Ja. Det här vill jag se. Nej, det vill du inte. Jag ska pausa streamen. Det är redan för sent. Och fan ut. Lever människan? Ja, den körde ifrån i alla fall, väl? Ja, det är dödsvicken där som hjälpte till. Nej, alltså den bilen hade ju inte varit mycket kvar. Nej, du hade ju fått gräva ut utifrån. Du hade fått ringa Ekologiska Riksförbundet. För fan, du ska hitta en kyckling som hette Gullefju. Han skulle ge sig ut på promenad. Och solen lyste. Och gräset. Och hela världen var så hjärtans glad. Och lilla Pippi-fågel skulle ut och flyga. Se vad du har lagt ut. Borta. Kolla vad du har lagt ut där, Elias. Lilla. Fast nu finns ju inte Statoil mer. Jockeliten har ju den bästa. Traktor. Jag missade den. Du får mycket mer hos Vivo. Yeah! Ja, just det. Jag gör verkligen mitt bästa. Sen blir det lite fel. Men du tillför ju glädje. Alltså du tillför ju det roliga där också. På det sättet. Det är sant. Det hade varit lite tråkigt om bara två hade kört. Alltså om bägge två hade bara kört så här totalt 100% prickfritt. Alla backningar bara sker på första försöket. Alltså då blir det liksom bara, jaha, okej. Okay. Då ska ni inte kolla på mig. Var snabb och flink och kör in där. Nej, stanna istället. Snygg räddning, Daniel. Snygg räddning. Här vill jag se. Okej. Den var snygg. Ja, det körs mycket online i alla fall, så att... Jag har ju faktiskt kollat på någon som heter Chris Whippet, tror jag. Ja. Tror inte ni känner igen han. Men jag kollade på han sen början. Okej. Okay. Det var ett par år sedan. Ja. 5-6 år sedan kanske. Och förut så gjorde han... När han var kanske level 50-60 i online, vet jag. Då gjorde han Rage Videos. Completion typ då. Okej. Okay. Så då fick han till ett jättenice intro. Som typ... det står typ varning, står det. Så typ när polisen spärrar av någonting. Ja. Typ sådana bander. Mm-hmm. Och så står det varning. Och så tror jag han säger att känsliga eller ja, om du inte klarar av svordomar så ska du inte titta på det liksom. Viewer discretion is advised. Jag ska söka på den nu. Det där fixar du, Schiffer, Liseo. Du är på god väg. Oj. Nej, det står varning. Jag ska försöka lära mig det här. Ah, just det. Det är så den går. Det går typ så här. Detta klippet kommer innehålla en jävla massa svordomar. Har ni problem med detta, bör ni inte kolla. Om ni skiter i vilket, så lämna gärna en tumme upp och fortsätt kolla. Typ så går hans intro. Eller gick det introt? Så har han liksom 20 minuter bara skrik och svordomar.
Och folk gillar det. Ja, han har 200 000 tittare. Herregud. På bara en av videorna som man har. 230 000, 300 000, ja det ligger någonstans. Ja. Nej, är det inte här jag ska in då? Hur? Ja, det är längre fram. Nu är det jag som är polisen. Där jag ska in. Ska du backa ända in i hörn? Fundera också på det här faktiskt. Vadå? Det tog väldigt lång tid för dig att svänga där. Eller att backa. Äsch. Jag tror nästa klipp är på så ska vara bättre. Och det där lär ju vara... Åh, oh, jag hatar det. Ja, då kan du ju tänka dig hur... Poise har det när han kör långt av. Kör du det? Ja då. Ja, du ser. Inte, vänta, det, nej, det är Finland som har 32 meter. Vi har 27 meter, va? Finland har... ja, ja, vi har ju det på prov här. En viss sträcka tror jag det. Men jag får som... bara köra på motorvägen. Ja. Ja. Så nu kommer jag in här i streamen och spelar smart. Som kan typ två ord om lastbilsyrket. Ja, men det borde vara väldigt jobbigt att backa med en långtradare som har såna där däck i alla fall. Nej, det är faktiskt inte så farligt. Det är värre när det är dolly med trailer, alltså, för då har tre axlar där bak, då blir det ju att fällknivseffekten kommer väldigt snabbt. Shit. Jag har tre axlar där bak och det... Ja, ja, alltså, det är ju en vanlig sak, alltså, man kan ju absolut backa med det så, men... Jag hade aldrig klarat av att backa sådär. Oh, det här kan nog gå bra nu faktiskt. Men ni två verkar ju inte ha en Ferrari-ratt i alla fall, ser jag här. Ni verkar ju båda ha någon slags G7 runt 29 där. Du fick in bägge två där faktiskt. Ja. Jag har 27, han har 29. Ja, du ser. Ja. Yes! Inte den snyggaste backningen, men... Sak samma. Du kom in. Jag kom in. Och sen har vi typ, vad är det, 3 meter till lastkajen där. Och så kollar vi på, vad heter det, Lloyd här eller ja. Och han tar det på första försöket. Ah, jag fick korrigera en gång, fick jag köra fram. Ja, du står lika snett som mig nästan. Ja, jag kan inte i verkligheten öppna... Då ska vi se, då ska jag plocka bort Spotify, stänga ner den och sen lägger jag nog på syn avslut. Och så tackar jag alla tittare som har tittat på oss idag. Det har varit fantastiskt roligt att så många har tittat och gillat. Ja. Och kom gärna tillbaka igen. Schiffelmeister kommer att vara tillbaka nästa vecka. Jag kommer inte att streama imorgon. Nej. Jag har skolarbete att göra så att jag får... Ja. Vänta till nästa vecka. Så då kommer jag tillbaka. Men jag hoppas att vi kör en sån här dubbelstream igen. Det tycker jag absolut att vi gör. Ja, som sagt, tack allihopa som har tittat. Jag kommer streama en stund imorgon i alla fall. Så ni vet ni det. Men ja, vi hörs och synes någon gång. Ja. Ja, precis. Ja. Så, save. Tack och hej. Ja, tack ska du ha. Hej, hej. Tack, hej. Hey, this was really fun. We hope you liked it too. Seems like we just begun when suddenly we're through. Goodbye, goodbye, good friends, goodbye. 'Cause now
It's time to go. But hey, I'll say, well, that's okay. Cause I'll see you very soon, I know. Very soon, I know. Goodbye, goodbye, good friends, goodbye. Goodbye and tomorrow like today. Cause I, the stream and the night's giveaway, will be waiting for you to come and play.